Hej, välkommen till Boxguard. Känner du att du skulle behöva ett extra förråd ibland? Nu finns det en lösning. Med Boxguard kan du förvara dina saker på ett smartare sätt, tillfälligt eller en längre tid. Allt från säsongskläderna, barnleksakerna, CD-samlingen och dokumentationen för bokslutet, som även det måste sparas. Vår tjänst erbjuder vi till både dig som privatperson och företag. Så här går det till. Gör en beställning på boxguard.se. Vi levererar flyttlådor kostnadsfritt hem till dig om du behöver. Packa sedan det du vill förvara i lådorna. Du kan alltid logga in och se alla dina förvarade föremål på boxguard.se och du kan beställa hem just det föremålet du behöver. Upphämtning och återlämning sker inom 24 timmar, dörr till dörr. Och du betalar bara för det utrymme du nyttjar. Mer information finner du på boxguard.se. Ett modernt sätt att förvara. Gör en beställning på boxguard.se.